Hur lång är en stund? Väldigt lång. Ja, det kan jag säga. Den kan vara väldigt kort också. Ja. Vi ses om en stund, så då kanske man kommer om en kvart. Kan man säga. En stund är en kvart ungefär. Ja. Hur lång är en pinne? Ja, det, ge mig en pinne så kan jag säga det. Så ger du mig en annan så säger jag det också. Ja, som jag tänker själv så tror jag att den är 20 meter. Tror jag vet inte. Kan ju finnas olika kanske. Ja, men det finns ju olika pinnar så man vet inte hur lång de är.